Sändningarna från SM-veckan sponsras av Älvsbyhus, nyckelfärdiga hus. Dina försäkringar, försäkringar för privatpersoner och företag. Komfort, installation av VVS, el och ventilation. KVD Bil, begagnade fordon på nätet. Och Däckteam, däck och fälgar. Startfältet denna den mest intensiva dagen utav alla här på Pagla skidstadion håller på att samlas. Det ska ju köras längdsprint här och två stycken massstarter i skidskytte om vartannat. Så det finns så mycket skidkvalitet på den här stadion idag. Där Jesper Nelin kommer gå ut med startnummer ett. Man har gjort så enkelt i det här fältet i massstarten så att man tog startlistan från igår. Eller resultatlistan från igår på sprinten. Och Jesper som var etta igår, han har då startnummer ett här. Och Henning Sjöqvist har nummer två. Så Sebastian Samuelsson får finna sig vid att inte stå i första led. Med tanke på att han missade medalj igår. Han var ju knappt slagen utav Oscar Brandt. Här har vi startlistan som är då till lika den som var resultatlista på sprinten igår. Nelin, Sjöqvist, Brandt tog medaljerna igår. Men Samuelsson, Viktor Brandt, Simon Hallström, Malte Stefansson, Anton Ivarsson, Emil Nyqvist, Tobias Arvidsson. Alla de där är sådana som med bra skytte idag kan blanda sig i kampen om medaljerna. Precis som nummer 11 här, Peppe Femling i sitt sista individuella lopp i karriären. Han kommer att avsluta karriären imorgon med att köra singelmixed-stafetten. Får se hur Piteå matchar sina lag där. Om det blir så att Peppe får köra tillsammans med samordnarna Magnusson kanske i sista tävlingen och i så fall blir det ju ett Piteå-lag med två stycken tjejer i form av systrarna Öberg. Det ska bli spännande att se hur man gör den matchningen. Det kommer tas det beslutet efter dagens tävlingar. Men nu alltså massstart. Det är en 3 km slinga som de kommer att göra. Det är samma utgång som igår. Först en rejäl knäpp direkt upp här från stadion. Och så tillbaks ner och här är det hyfsat lätt åkt ett tag. Men så bär det upp för dit. Och där ser ni att man gör en 180 graders böj. Igår åkte man ytterligare 150 meter till på 3,3 km slingan där uppe vid mellantiden. Och sen så i slutet av varvet så är det ju en rejäl klättring upp ovanför stadion igen innan det är utförsbacke in på vallen. Så det är en relativt lätt ingång men det är en tuff bana generellt kan vi säga. Och förutsättningarna på vallen är att det är mindre vind idag än vad det var igår. Men det var ju väldigt mycket bom generellt så det är en ganska tuff bana. De är rejält belastade när de kommer in till den här skyttevallen för att skjuta. Det var ju bara 2 stycken herrar och en dam av samtliga som startade sprinten igår som kom igenom med 10 träff. Sebastian Samuelsson här, han hade ju en boom igår då, men åkningen var väl kanske inte riktigt där den ska vara. Jetlagen satt i efter resan över Atlanten. Och här har vi Viktor Brandt. Lillebror alltså till Oscar och säsongens sista lopp för honom för K. I två har inga damer så varken Viktor eller Oscar Brandt har någon att tävla med imorgon i singelmixstafetten. Det har däremot Simon Hallström. Lima har ju två starka killar, två starka damer så de skulle köra amerikansk uttagning idag. Bästa kille kör med bästa tjej imorgon. Ja men det känns ju rimligt så de kommer ju ha två starka lag på startlinjen imorgon. Så är det. Oscar Brandt ser ni där. Han sa att känslorna kom igår och det känns så skönt att jag fick en medalj. Nu kan jag slappna av lite, men det strulade lite med bössan här för honom på inskjutningen. Så de var där och skruvade lite och hela expertisen av rutinerade vallrävar var där och tittade på hans gevär. Han sa det är ju dumt om geväret lägger ner före jag gör det. Ja. Det är bara en tävling kvar. Ja, det är ju verkligen att falla på målsnöret i så fall. Och här står då en av dagens två huvudfavoriter. Får vi väl säga ändå att Nelin och Samuelsson är. Ja, men absolut. Det tycker jag de är. Martin Paulsiluoma saknas. Martin ska ju göra ett ingrepp i sin ljumske höft som han haft problem med under flera år och ganska mycket in mot förra säsongen. Så han finns inte med här på start under dessa SM-tävlingar. Färdiga! F-
Fältet är iväg. De är 23 stycken till antalet. Vi har fått en strykning idag. Det är Johan Bergman från I21. Det var intressant ändå att höra med Jesper Nelin. Vad är det för lopp vi ska få? Ah, jag vet inte. Jag vet inte om det är någon som kommer sätta in något ryck här. Eller om jag ska göra det. Eller... Det var ju uppenbarligen inte så att han hade en tydlig taktik om det redan inför. Men det vi ser nu är att det är Oskar Brandt som anför ut från stadion. Han var ju väldigt fin åkform igår. Ja, det var han. Titta, det blir lite lucka direkt. Ja, han sticker direkt här. Och nu börjar ju banan väldigt tufft här med en brandstigning här uppe. Så att det kommer säkert se att det spricker upp ganska mycket redan direkt. Oskar med Jesper Nelin i ryggen och så är det Sebastian Samuelsson i sin grön, gröngul spräckliga I21-dress på tredje plats. Många av de här som tävlar har ju kört för sina klubbar i hela sin karriär egentligen sedan de var små. En del har ju bytt såklart i äldre ålder. Men hur är det att få, när man är så van att nästan bara köra i den blågula och landslagsdressen och mest vara ute med landslaget, att komma till ett SM och sätta på sig den där som man tävlar i som 10-åring? Ja, men det är lite nostalgi att få liksom vara med där allting började. Och man har ju ofta ett väldigt fint och starkt band till sin klubb. Så att det är liksom den stunden på året man får ge tillbaka lite grann och vara med i det som är grunden till allting. Ser, det är väl Emil Nyqvist vi har ute till höger där i den ljusblåa dräkten med gula inslag. Bore. Det var ju flera av landslagsåkarna som inte riktigt fick till det igår. Malte Stefansson, Emil Nyqvist, Peppe Femling, de är ändå A-landslagare. Oj, har vi ett fall? Är det... Var det Anton Ivarsson? Mm. Ja, där. Ivarsson och Peppe Femling drogs med i det där också. Så de är två möjliga medaljörer där idag som får väldigt mycket strul direkt här. Peppe Femling är regerande mästare för övrigt. Han tog hem massstarten i fjol när den kördes i Sollefteå. Då var Martin Ponsiluoma tvåa och Jesper Nelin trea. Och för 2 år sedan då var det den största veteranen i det här gänget. Ni ser honom i en av de helgröna dräkterna, Tobias Arvidsson där med nummer 10. Ligger i vänsterspåret. Då tog han guldet i Piteå. Men det var ju en tävling som var lite präglad av att A-landslagsåkarna hade åkt på covid. Ja, det var väldigt speciella tävlingar. Där alla de bästa saknades. Ja. Nästan hela gänget. Men guldet gick till Tobbe Arvidsson. Man kan inte göra mer än att vinna. Och här då, nej, det är inte de är med där. Det är 2 andra som har släppt. Det är Pontus Jansson och Sondre Svan som är efter redan där. Kommer de in i det mer lättåkta partiet på banan. Det går lite lätt utför och sen blir det lite flackåkning innan man kommer in på den här 2,5 igen som damerna kör. Och eftersom det har varit ganska tungt upp hit så för många här som inte tillhör den absoluta toppen så har de ju gått nästan järnet bara för att gå med. Ja, och då är det väldigt skönt att få den här lite mera lugna partiet av banan. Ja. Och idag tror jag till och med att det glider lite grann så att man faktiskt kan stå och vila lite. Igår så sög det lite mer när det var lite mer plusgrader. Ja, vad var det Hanna Öberg sa? Nedförsbackarna var inte nedförsbackar. Nej. Han fick jobba även ut för igår. Ja. Man hörde också igår att det var... Alltså skidorna dog väldigt mycket under loppet. Men det ska ju vara helt andra förutsättningar idag när det är kallare i snön. Det har ju varit lite flingor i luften även här på morgonen, men igår hade det snöat ganska mycket. Ja. Det verkar som att Lima har prickat skidorna i alla fall, för de har glidit upp i spets här, både Simon Hallström och Tobias Arvidsson. Så är det Malte Stefansson som är på andra plats just nu mellan de båda Lima-åkarna. Sebastian Samuelsson ligger där med sin vita mössa på 5:e-6:e plats. Nu är väl Ivarsson och Femling med i mitten av det här gänget. Mm. Vi har de 11 där, Peppe Femling. Ja, 8. Ivarsson. Tobias Arvidsson. Nej, jag tycker det är härligt. Han har varit lärare för en del av dem man möter här nu på
skidskyttegymnasiet i Torsby. Ja, det är nog få som har så mycket rutin som han har. Ja, det är klart. Landslagsåkarna, absolut. Men vi kommer inte långt efter. Han körde ju fullt program med OS i Sochi 2014. Mm. Men har ju ganska många år nu stått utanför de här olika landslagsgrupperna. Men ändå, parallellt med jobbet som lärare på skidskyttegymnasiet, satsat på en fortsatt elitkarriär och kört mycket extra pass förutom det han får i tjänsten. Nu är det... Vem är det som går upp? Är det Sjöklund? Nej. Det är Jesper, va? Ja, det är Jesper Nelin. Ja, nummerlappen har... Ja, den såg ut som en fyra, och då är det Jesper Nelin som själv gör ett ryck här i den här så kallade mördarbacken just ovanför stadion, där man gör 22 höjdmeter på ganska kort åkning. Och vi ser, här har det flackat ut, men det fortsätter ändå luta upp för, så den är riktigt tuff den här backen. Och Samuelsson var inte riktigt med på det lilla rycket. Eller han förmådde i alla fall inte gå med. Väldigt ovanligt att vi ser ett ryck första varvet på en massstart. Ja, det är inte så ofta. Oskar Brandt tvåa, sen har vi Hallström, Stefansson, där kommer Samuelsson. Där har vi Anton Ivarsson, trots det där lilla fallet. Jesper som har bytt klubb. Tävlade ju tidigare för Piteå skidskytte, men körs från den här säsongen för Östersund, där han ju, precis som i princip alla andra här, bor också. Är det någon av toppskidskyttarna förutom Tobias Arvidsson som inte bor i Östersund? Nej, jag tror inte det. Kul här med start nummer 21 också, Melker Norgren som är junior fortfarande, som går med bra här på första varvet. Var ju med och körde JVM. Mm. Annars saknar vi hans kollegor från det där JVM:et, Oskar Andersson och bröderna Erik och Jakob Larsson. De är inte med och tävlar här på SM. Nej, det är synd. Det var kul att se dem i det här motståndet. Då lägger sig Jesper Nelin på matta nummer 1. Det var ju där han sköt in också. Jakobsen Henning Sjökvist kommer här och lägger sig på matta nummer 2. Och nu är det enkla regler. Varje bommat skott ger en straffrunda på 50 meter. 150 meter. 150 meter. Helt rätt. Samuelsson börjar med bom. Viktor Brandt bommar också. Samuelsson bommar en till, men Jesper Nelin skjuter fullt. Han kommer ta en ganska klar ledning här. Henning Sjökvist fyller också. Arvidsson fyllde, men i övrigt så är det svarta prickar kvar på rätt många. Anton Ivarsson skjuter fullt. Men vad blev det på Samuelsson? Två runder, va? Två runder. Han sätter sig i ett jobbigt läge här nu, Sebastian. Och att SM inte tar medaljer, det skulle inte vara riktigt efter förväntan. Nej, det skulle vi inte. Nelin ut, 4,6 sekunder före Sjökvist. Arvidsson 3, 8,6, och Melker Norgren fyllde också. Bra gjort av honom. Ut som 4. Starkt också ut av Sebastian Jansson Sadio. Också han Lima-kille som sköt fullt här. Men kanske inte riktigt åkningen för att matcha de bästa hela loppet. Peppe Femling ut som den bästa som hade en straffrunda, tillsammans med Oskar Brandt. Och vart har vi Samuelsson då? Är han fortfarande kvar? Där går han ut nu. Sebastian på en 15:e plats, 50 sekunder efter Jesper Nelin. Det här blir tufft. Ja, men jobbig start. Och vi såg... Han har med sig Viktor Brandt också. Ja, vi såg i åkningen igår också att det gnistrade inte om Samuelsson. Nej. Han skrev ju tenta i fredags morse också, så det är ganska intensiva dagar här efter. Det var ju en resa som tog över ett dygn för dem från Kanada. Via, om det var Frankfurt eller München, de flög via. Och sen upp till Östersund så småningom. Men Elins lilla ryck här, det höll ju taktiskt. Han fick några sekunder och sen sköt han fullt, och då har han ju en rejäl lucka nu. För jag tror inte Henning Sjökvist äter i kapp de där 4,5 sekunderna. Nej, det tror jag inte att han gör. Det kommer nog växa den där luckan, tror jag.
Eller ja, handikapp. Ja. Helt fel. Ja. Helt fel hade vi. Helena, du är expert. Du ska ju veta sånt här. Ja, det är dåligt. Jag får skämmas sen. Det är skönt att jag alltid kan gömma mig bakom att det är du som har titeln expert. Mm. Det är ju härligt för dig. För jag trodde ju något helt annat. Ja. Som ni hörde. Men samtidigt tycker man ju att du kommenterar skidskytte rätt länge och sa att de ska åka en straffrunda på 50 meter. Ja. Dubbelt biathlon Östersund. Precis som det var igår. Han får ju... Går han med här, Sjöqvist, så blir det ju en väldigt bra resa för honom och chans till ytterligare en SM-medalj. Och Henning är ju också där. De är ju en grupp där Anton Ivarsson finns, där egentligen Viktor Brandt har varit, där Emil Nyqvist är, där Matti Stefansson är. De är ganska många killar som bakom de här tre stora stjärnorna är jämna. Ja, de är jämnt ojämna, ja, kan man väl säga. Det är ingen som sticker ut, utan de är lite upp och ner i formen. Men det är ingen som liksom sticker ut speciellt. Nej, och så är det någon som har en bra vecka och gör flera bra tävlingar. Så tänker man, nu har det tagit ett steg. Och så nästa vecka så blir det 7 bom. Ja, och så är det någon annan som gör en bra vecka. Arvidsson försöker gå med där. Det är Anton Ivarsson som anför den där gruppen nu. Plats 3, 4, 5. Melke Nordgren är med där fortfarande. Och här kommer då Oskar Brandt. Han... var ut från skyttet och jämnt, va? 33 efter och nu är han 32 och går en femling och, ja, de går ju tillsammans så de går helt jämnt med Nelin. Samuelsson har ju plockat rätt mycket. Ja, här kommer han är 39 efter gick ut 50, va? Just det, han har tagit 11. Vi brukar ju ofta säga det i världskuppen att en bom i första liggen i massstart brukar inte behöva göra så mycket. För att ofta trycks ihop under nästa varv. Men att 2:50, det är mycket att ta in. Ja, det är det. Vi hade ju glädjen att kommentera när det blev en pallplats här i världskuppen för Jesper Nilsson. Det var ju just i massstart i Oslo. Mm, det var roligt. Och så väl ont på något sätt efter att ha tävlat så många år. Och titta, det är faktiskt Melke Nordgren som är uppe och drar här före världskuppåkaren Anton Ivarsson. Ja, kul att se. Tävlandes för Ornäs, Borlängeklubben. Han är väl yngst av alla? Nej, det finns några 03er i fältet också. Han är född 2002, Melke. Han kommer inte få tävla JVM på hemmaplan i Östersund nästa år. Då är han för gammal. Arvidsson går på där. Kommer inte riktigt nära, men samtidigt inte... Han är så pass nära så att han ändå har tydlig kontakt. Men han gick ju ut före dem. Från skyttet. Så han tappar ändå Arvidsson. Och här är det Oskar Brandt som anför. Det har blivit ett litet tåg här. Och då är Sebastian Samuelsson inne i den gruppen. Båda bröderna Brandt. Även Viktor har ju gått med då, Samuelsson. Och Emil Nyqvist, Peppe Femling, va? Mm, så är det Simon Hallström sen som väl... Eller var det Jansson Sadio det där? Det kan det ha varit. Det var det nog. Är det Henning Sjöqvist uppe? Då slog han av på. Takten såg ut som det. Nelin. Då är de inne i den här allra tyngsta stigningen. Den är inte lika lång som den första de gör ut från stadion, men den är väldigt, väldigt brant. Då är det Anton Ivarsson som går före. Melke Nordgren ser att Emil Nyqvist är i kapp Tobias Arvidsson nu. Får med sig Peppe Femling och Sebastian Samuelsson och båda bröderna Oskar och Viktor Brandt där också. De rundar Arvidsson hela gänget. Ja, den här gruppen går ju rätt starkt nu. Det är känslan. Kul att se Emil lite offensiv i åkningen också. Ja, har ju haft det ganska tungt efter juluppehållet. Det är många fina tävlingar innan jul, men sen har det gått lite tyngre.
Vi trodde ju länge den här säsongen att det var han som skulle köra första sträckan på VM för Sverige. Ja, det kändes ju givet länge. Han gjorde flera bra stafetter där i Hochfilzen och även Oberhof. Lagkompisarna Nelin och Sjöqvist. Jag frågade också om de hade bestämt hur de skulle matcha lagen imorgon i singelmixten, för biathlon Östersund har ju flera både killar och tjejer, men han sa att det blir amerikansk uttagning här, så det finns en liten tävling internt de här två om att få tävla med då deras bästa dam idag. Och optimera chanserna till morgondagens tävling. Men nu är det massstarten, nu är det andra skyttet liggande. Det är 50 meter till tavlorna i alla fall. Ja, det är det. Det har inte ändrats. Nej. Och pricken är inte 50 meter. Nej. Men det är 4,5 centimeter. Nelin bommar. Första bommen under de här SM-tävlingarna för Jesper. Ska Sjöqvist skjuta fullt här och gå ut i ensam ledning? Det gör han. Henning Sjöqvist sticker iväg och Nelin ska in i straffrundan. Och då kommer Ivarsson och Nordgren. Och så kommer hela det här kopplet av starka åkare med Femling, Samuelsson, Nyqvist, Brant och Brant. Anton Ivarsson börjar med boom. Två boom på Ivarsson. Tre, vad är det som händer med Anton Ivarsson? Samuelsson har fyra träff. Sebastian Samuelsson ut som, han kommer nog ut som tvåa till och med. Han var före. Och även Emil Nyqvist skjuter fullt. Och Melke Nordgren skjuter fullt. Bra gjort. Viktor Brandt fyller. Oskar Brandt får en straffrunda. Peppe Femling tyvärr två. Nelin ut som tvåa. Men just efter honom är då Sebastian Samuelsson och Melke Nordgren. Och så kommer Viktor Brandt och Emil Nyqvist. Det trycktes ihop här. Ja, det gjorde det. Och spännande läge för Henning Sjöqvist. Han har ju ett SM-guld, Henning. Det var ju Sverigepremiären i Idre förra året. Han sköt fullt. Inte vann tävlingen, för det var ju en massa vassa fransmän där. Men han var bäst i svensk och den hade SM-status. Det blev ett SM-guld. Och är ju en väldigt stabil skytt, Henning Sjöqvist. Ja, men igår åkte han bra också. Ja, det gjorde han. Ser vi Alfred Eriksson går ut som tia. Jansson Sadio precis efter sig. Peppe Femling efter sina dubbla rundor här. Nere på 12:e plats. Den sista individuella tävling. Där har vi Knut Wikström och Axel Mannelqvist. Hur hårt vågar han gå på nu då, Henning? Det var nog lättare för honom att ändå ha försöka gå i rygg på Nelin. Ja, men så är det ju alltid. Det där blir ju en avvägning. Det är ju ståskytte också som väntar sen. Så det är ju, man vill inte gå på för hårt, men samtidigt vill han ju inte släppa dem för nära. Och kanske lite jobbigt att veta att det är just Jesper Nelin och Sebastian Samuelsson som är närmast efter nu. Ja, de har ju rätt bra meriter. De har högst kapacitet här. Bra skytte så här långt av Mannelqvist och Modin. Ser ni där? Noll. Jag har gjort några bra lopp i IBU-cupen den här vintern, Henning Sjöqvist. Ja, var ju åtta här på en... Var det sista IBU-cupen till och med, tror jag. Det var väl också en massstart. Där kör de ju den här tävlingsformen massstart 60. Mm. I bukuppen. Det är ett organiserat kaos det. Det är det. Ja. Vi fick ju följa det på junior-VM. Det var inte helt enkelt där med första andra skyttet där. Hälften skulle skjuta ena gången och andra halvan nästa gång. Och sen skulle det in på gemensamma varv så att säga. Nelin anför gruppen där även Viktor Brandt och Emil Nyqvist har anslutit nu. Däremot så börjar det kännas lite i benen nu på unge Melke Nordgren.
Ja, det förstår man ju. Han har gått med i ett högt tempo, så nu har det varit mycket uppför. Men det ser ut som han hade väldigt fina skidor förra varvet, så han kanske kan glida i kappgruppen. Här kommer Oskar Brant och då är han sjua. Karriärens sista lopp det här alltså för Oskar. Som bäst individuellt, en 37:e plats i världskuppen. Men det, känslan är ju att han kan egentligen mer. Ja, det måste säga det. Han har ju visat många gånger en otroligt hög kapacitet i åkningen. Men det är det här skyttet också. Peppe Femling passerar Alfred Eriksson och Tobias Arvidsson där. Vi tar en innerkurva. Jag tror att Alfred Eriksson är en av dem som Tobias Arvidsson har tränat. Mm, det kan stämma. Jag är fel underrättad. Skitbra! Det går fint! Ja, det var en tydlig coachning det. Nelin är den som får anföra i gruppen bakom. Det var 24 sekunder efter skyttet. Det var 19 sekunder uppe vid mellantiden. Tog inte in jättemycket där. Och känslan inte att det har minskat. Nej, det känns inte som att de går riktigt för fullt här. Ja, Melker Nordgren är den stora överraskningen så här långt i det här fältet. Han var ju 21 igår på sprinten. Så klart bättre lopp idag. Det är alltså den siffra de var på nummerlappen var placeringen de fick på sprinten igår. Så Emil Nyqvist här blev ju bara 9 igår då på sprinten. Annars är det 3 åkare som var topp 5 igår. Drygt halvvägs in i tävlingen är vi. När Oskar Brant ger sig an den här klättringen. Det har varit relativt mycket bom i liggande momentet. Det brukar bomas mer i stående. Eka Evi som är nollskyttar och de är framme så är det ju Henning Sjöqvist och Melker Nordgren. Och så har vi Mannelqvist och Modin också. Det är fina förutsättningar på vallen och den fladdrar lite i vimplarna, men det är ganska jämnt. Det kommer inga så vindbyar som det gjorde igår. Återigen Emil Nyqvist ganska offensiv här upp för den här tunga klättringen. Det är kul att se Emil, han verkar ha lite sprutt i benen idag. Det handlar mycket också nu om att liksom orka mentalt mobilisera kraft. Och köra fast det gör ont. Jag tänker också här att Jesper Nelin och Sebastian Samuelsson kanske har en liten tanke att ja, är avståndet inte längre än så här ut på ett slutvarv då, ja. Då kan vi nog ta den där Sjöqvist så vi åker i ett lite mer behagligt tempo nu. Ja, men absolut. Nu känns det ändå som att de plockade tid upp för den här långa stigningen. Ja, det var inte 19 sekunder nu. Nej. Sen vi har något litet märke där vi kan klocka själva. Under portalen var han på 0-0. Ska se om vi får in... Ja, det är mindre än 10 sekunder nu. Avståndet har halverats. Men det är Samuelsson som är uppe först i den där gruppen. Henning Sjöqvist på väg in i ledning till det tredje skyttet utav 4 i dessa SM-tävlingar. En nolla här, då ger man sig själv en väldigt god chans att ta medalj idag. För alla de här 5 kommer inte skjuta fullt. Sjöqvist är en duktig skytt. Ser man är först till skott nu också. Samuelsson har ju ökat tempot rejält. Sjöqvist bommar. Första bommen på honom idag.
Samuelsson börjar med träff, precis som Viktor Brandt. Och Samuelsson bommar och Sjöqvist bommar igen. Viktor Brandt har tre träff. Nelin har ännu inte skjutit. Viktor Brandt fyra träff. Samuelsson en runda. Viktor Brandt går ut i ledning. Han skjuter fullt och Nelin har fyra träff. Ska Jesper Nelin också skjuta fullt? Han gör det. Den tar lite tid. Som vi sett ganska många gånger den här säsongen på Jesper Nelin. Men han sätter alla fem. Och då har Viktor Brandt en ledning på en 5 sekunder, lite drygt. 6 blir det till Nelin. Nelin träffar väldigt mycket, men det går inte så fort. Nej, det gör inte det. Framförallt i första skottet där är det ofta att det tar lite tid. Elke Nordgren, 4 av 5. Oskar Brandt då. Ja, det är en bom i stående igår. Så blir det i den här första serien också. Så kommer Peppe Femling in. Tillsammans med Alfred Eriksson och... Viktor Berglund, hemmaåkaren är det, nummer 20. Här har vi då ut Henning Sjöqvist nu efter sina 2 rundor. Då är han på 4:e plats, 45 sekunder efter. Just före Emil Nyqvist som är 5:a. Peppe Femling och Alfred Eriksson fyller. Då kommer de avancera. Tobbe Arvidsson, 5 träff. Skjuta stående kan han fortfarande. Ja. Oskar Brandt kommer i rygg här. Nu då på Peppe Femling. Alfred Eriksson just efter sig. Blir en liten grupp där. Så kommer Arvidsson här. 10 på nummerlappen, det vill säga han var 10 igår och 10 just nu i det här loppet. Om Elke Nordgren fortfarande 6:a trots sin runda där. Ja, verkligen dagens överraskningsman. Absolut. Att han så här långt in i loppet skulle vara föreåkare som Peppe Femling, Oskar Brandt, Anton Ivarsson, Malte Stefansson. Malte är inne och skjuter nu. Ställningen efter 3 av 4 skjutserier. Viktor Brandt leder. Ett SM-guld har han sedan tidigare. Det var 2 år sedan i Piteå. Då var det ju ett ganska stukat SM-fält som sagt. Utan landslagsåkarna som alla var sjuka. Och skulle han vinna idag så är det ju ett slags. Större. Ja, det är större. Ja. Det är mycket större. Här har vi Samuelsson. Det skiljer 19 sekunder. Får ju snart den officiella mellantiden uppe på toppen av backen här där de vänder runt. Ja, det är inte 19 längre. Klockan har startat för Viktor Brandt och Jesper Nelin kontra Sebastian Samuelsson som går stort här. 10 efter nu. Ja, han går starkt här. Känns som det är lite mer fart i benen idag på Samuelsson än vad det var igår. Uppladdning med att skriva tenta först på förmiddagen och sen sätta sig och köra bil. Det är ändå en ganska dryg bilresa mellan Östersund och Boden. Ja, det är det. Och det är ju skönt att få komma upp lite tidigare dagen innan och faktiskt hinna ut och röra på sig lite grann. Här har vi då Henning Sjöqvist och Emil Nyqvist. Fortfarande med i kampen om medaljerna såklart. Men ni ser avstånden uppe i 46 sekunder nu. Det kommer krävas att någon där framme bommar 2 skott för att de ska bjudas in på allvar. Ja, minst 2 skott skulle jag säga. Det känns ju även som att de framför kanske är lite starkare i spåret. Brandt, Femling och Nordgren. 2 stycken som har avslutat sina karriärer nu. Och så en som vi på allvar ser så här högt upp för första gången i en seniortävling. Hängde ju med bra där fortfarande, Melker. Jag sa till Viktor Brandt när vi pratade lite här innan att
Ni får ju skaffa lite bra damer till laget som ni har några att tävla med i en singelmixstafett. Ja, vi har ju försökt med flera. Vi frågade Ingela Andersson och då slutade hon. Och så har vi försökt med Mona och nu ska hon sluta. Och det. Så de har, ja, de har försökt värva fel personer helt enkelt. Ja. Ja, nu hörde vi. Det var tydligt. Vem är det de ska skrika Ota Helsike till på? Ja, det får vi vilja veta. Ja, det var Melker kanske. Det är bara typ 5 sekunder som skiljer nu. Samuelsson kommer att ansluta. De kommer vara 3 stycken som kommer in till sista skyttet tillsammans. Minns du ditt första SM-guld, Helena? Nej, det är så länge sedan. Än så länge en liten lucka och det är Viktor Brandt som har fått anföra här. Det känns som han ligger och lurar i vassen, Jesper Nelin. Jesper vet ju också att i den här gruppen så är både Samuelsson och Viktor klart snabbare skyttare än han är. Ja, så är det. Men Jesper känner också att han är stark i spåret. Och känslan är ju att Jesper inte har gått fullt det här loppet hittills. Nej, ja, det var det där rycket han gjorde på första varvet. Det var då. Ja. Verkligen visade något. Som ni ser också så är det 3 stycken skidmärkeskollegor där. En bra dag för det märket. Men det finns ju många andra bra märken. Det gör det. Ja, det finns inte så himla många bra, men det finns, nej, det finns några fler. Det finns några till. Ja. Som... Nej, det är en ganska smal marknad. Ja, det är, och det är 2 märken framförallt som dominerar. Ja. Salomon och Fischer. Sen finns det ju såklart ett antal till. Emil Nyqvist går ifrån Sjöqvist lite grann här nu. Han är stark i den där backen varje varv, Emil Nyqvist. Ja, det har vi sett. Oskar Brandt. Ja, då hänger han inte riktigt med här uppför igen, Melker Nordgren. Men han är inte långt efter. Nej, jag tycker han gör ett jättebra lopp så här långt. Jag körde stafetten bland annat på junior-VM. Det är så viktigt här att bara få en känsla för hur bra är de här bästa i Sverige. Att få möta på tävling dem. Också. På tävling, ja, absolut. En helt annan sak att ta rygg på något träningspass, men just att på tävling. Ja, det kan ju lätt bli en chock när man alltid varit bäst i sin ålder och sen ska man plötsligt upp och möta dem som är bäst. Ja, och så märker man att oj, mitt bäst var inte riktigt samma som deras bäst. Nej, men då får jag en förståelse för hur långt är det kvar, vad det som fattas, vilket jobb behöver jag göra för att komma dit. Hörru, nu ska det avgöras. Sista skyttet i massstarten i Boden. Är det någon av de här som kommer igenom med en nolla samtidigt som de andra inte gör det? Då är det troligen dagens guldmedaljör vi har. Viktor Brandt, Jesper Nelin, Sebastian Samuelsson. 3/4 av det svenska stafettlaget. Viktor Brandt har bommat. Samuelsson har bommat. Nelin är igång först nu och Samuelsson bommar en till. Och Viktor Brandt får en straffrunda och Samuelsson bommar 3 och Nelin bommar. Då kommer Viktor Brandt att leda det här. Men inte mycket före Nelin, men Samuelsson skjuter ju bort sig här i sista. Ja, det gör han. Det var ovanligt att se. Nu har vi faktiskt chansen här, Nyqvist och Henning Sjöqvist här. Ja, till bronset i alla fall. Ja, till bronset. För de ska ju, det kommer ändå vara Brandt och Nelin som går ut 1 av 2 från den här sista skyttet. Där lämnar Viktor Brandt och just efter honom Jesper Nelin. Nyqvist har bom. 2 bom på slutet. Henning Sjöqvist då, kan du ta chansen? Stannar vi igen? Nej, det gör det inte. Nej, då blir det nog Samuelsson. Då blir det nog Samuelsson ändå. Om inte någon här gör en snabb nolla. Men både Femling och Brandt bommar. Och Brandt bommar igen. Sista serien i karriären för Oskar Brandt. Det blir ingen jätterolig serie för det blir 4 bom. Ja, men det är ju tyvärr det här vi har sett lite grann på Oskar. Att det är stora problem i det stående skyttet.
Och här nu har de också åkt 12 kilometer när de kommer hit. De är rejält belastade. Det är en tuff bana och inte någon jättesnabb snö. Även om det går lättare idag än igår. Ja, men så är det, ju. Det här är ett tufft lopp. Samuelsson ut, 45 efter. Ja, han har ingen chans på guld eller silver här, Samuelsson. Men bronset ska han väl klara att bärga. Arvidsson då. Peppe Femling ut nu på en fjärde plats här. Karriärens sista individuella lopp. Anno Nyqvist ut samtidigt. Vi ska väl också vara ärliga här, Helena, och säga att hade det här varit ett internationellt lopp så hade inte de här prestationerna räckt så jättelångt. Nej, det hade det inte gjort, tyvärr. Jesper Nelin har förvisso 18 träff, men hittills har han inte gått på max i åkningen. Nej. Ja, men det känns som fördel Nelin här i guldkampen. Ja, jag är jättenyfiken på hur Nelin tänker nu, för jag tror att det är en ren sprint. Ja, ah, nu har han gått ifrån. Han har gått ifrån redan, det var det jag tänkte. För jag tror att det är en ren spurt så är inte Viktor Brandt dålig. Nej, det tror jag inte. Men ute i de rejäla klättringarna ska ändå Nelin ha en lite högre kapacitet. Så tror jag även i en spurt, det är ett väldigt tufft upplopp här eftersom att det är uppförsbacke och långt. Så kanske att Nelin ändå skulle ha tagit det där. Genom, under bilvägen, tunneln. Då har han 3 sekunder lite drygt. Jesper Nelin nu. Som han gjorde i den här klättringen ut från stadion. Upp och vänder, här får vi en exakt tid. Damerna kommer ju gå lite högre upp i den här backen. Däremot har de inte den långa delen nere på platten. ...4,3 skilde där. Så snart Samuelsson dyker upp i tunneln. Här kommer Sebastian. Ja, då lär det ju bli en medalj för honom idag ändå. Ja, det kommer det ju bli. En tionde i karriären. Men Jesper Nelin, han gör sig stor i det här gänget nu om han vinner det här loppet. För då har han flest SM-guld av alla de som är med och tävlar. Mm. Han tangerade ju igår Peppe Femling och Tobias Arvidsson som hade 4 guld. Vinner Jesper nu så är det hans femte. Nyqvist. Försöker skaka av sig Peppe Femling. Känns ändå som att Peppe åker med ganska behagligt där. Ja, ser det. Åker på olika växlar också. Ja, precis. Femling går på treans växel och hänger med relativt lätt där. Men Samuelsson hade tappat 10 sekunder. Nelin åker klart snabbast i det här fältet just nu. Han är också den som mest har någonting att köra för. En guldmedalj. Ja, Samuelsson behöver bara bevaka sin tredje plats där. För Viktor Brandt så blir det den andra SM-medaljen om han håller det här in i mål. Men det ska han väl göra. Tog det där sprintguldet för 2 år sedan. Han har annars inte varit på SM-pallen. Inte på snö i alla fall. Skidskyttarna kör ju ett SM i slutet av augusti, början av september varje år. Rullskidskytte-SM som har ganska hög status. Ja, men det har det. Där är ju också alla med och det är ett viktigt del av stämningen liksom in mot vintern där. Så man laddar upp för den tävlingen. Ja, och lite kanske till och med ett, även om det inte är ett officiellt uttagningslopp, men ändå det är ett man tittar på in mot de första trupperna som ska tas ut till världscuppremiärer och IBU Cup-tävlingar. För att ha någonting mer att titta på än just bara när Sverigepremiären i Idre. Jag har sett Sebastian Samuelsson köra snabbare slutvarv än det han gör just nu. Han det åker väldigt kontrollerat. Men sen åker jag titta bakåt. Hur mycket måste jag ta i? Ja. Det blir ett spännande lag med honom och det är väl Anna Hedström? Ja, det var gissar jag, imorgon i singelmixten.
Det kommer de definitivt vara en av kandidaterna till att kunna vinna guld. Den svenska mästaren uppför den branta väggen. Det var här ni såg kanske för några dagar sedan. Linn Svahn och Jonna Sundling rycka ifrån övriga fältet i massstartsloppet. Riktigt den fartökningen behövde inte Nelin göra nu, för han har redan avgjort. Ja, och här ser vi ju att Viktor går ju inte heller för fullt här. Det är märkligt där med Espen Nelin. Han är väldigt ofta bra i slutet av säsongen. Ja, han behöver tid för att komma igång kanske. Man sa i intervjun innan, det, jag vill ju ofta att det ska fortsätta lite till. Jo, där är man ju olika en del. De är ju istället riktigt starka i början av säsongen och orkar inte hela istället. Nej. En sån tendens har vi haft på Elvira Öberg exempelvis några säsonger. Och även Samuelsson den här vintern var ju klart bättre i början av säsongen. Sen fick han lite sjukdomar dessutom. Slår en blick över axeln, Samuelsson. Ja, jag inte titta för mycket över axeln. Du minns spurten mot Vettle i Oslo. På väg in mot upploppet. Då är han 100 meter före ungefär. Jesper Nelin för silvermannen som kommer här, Viktor Brandt. Jesper Nelin, det var nog redan under hans första säsong som skidskytt 2014-15, alltså elitsatsande skidskytt. Då tog han SM-guldet i just massstart. Det har gått 9 år sedan dess. Nu vinner han sitt femte svenska mästerskap individuellt. Och det är efter en tävling där han kommer igenom med 18 träff. Och han har ju en fin åkform, han knäcker Viktor Brandt på slutvarvet. Och vi får ju utnämna honom till SM-kung här. Ja, men det får vi göra. 2 guld och 2 möjliga försök, så absolut. Guld på sprinten igår, guld på massstarten idag. Och igår hade vi Oskar Brandt på pallen efter Jesper Nelin bland annat. Idag är det lillebror Viktor Brandt som snart kommer få stå här och ta emot storebror efter att dennes karriär avslutas om sisådär 2 minuter. Men bästa SM-placeringen, näst bästa, andra medaljen för Viktor Brandt. Ja, nej, men gör ett jättefint lopp. Och vi ser ju här att det är ingen av de här som har behövt gå för fullt här på slutet av det sista varvet. Och så blir det en SM-medalj även för Sebastian Samuelsson. Som inte har förtagit sig på slutet. Det har däremot Peppe Femling gjort som har gått ifrån på fjärde platsen. Men Sebastian Samuelsson tar en individuell SM-medalj i år också. Ett brons blir det. Det är hans 10:e SM-medalj. Och Peppe Femling avslutar sin individuella karriär som skidskytt med att bli 4 på SM. Henning Sjöqvist, gårdagens 2:a, blir 5:a och en trött Emil Nyqvist faller ihop och är 6:a. Då har Sjöqvist gått riktigt bra här på slutet av sista varvet. För han var ju en bra bit efter Nyqvist i sista mellantiden. Jag tittar på åktider och kan då konstatera att Samuelsson är snabbast idag i spåret. 12 sekunder bättre än Jesper Nelin och Nyqvist som har samma åktid. Så som de har på att förbereda någon sorts firande där. Jag tänker att det är för Oskar Brandt som snart ska komma i mål. Det lär det vara. Här är också en lång och fin karriär som han slutar väl aldrig, Tobias Arvidsson. Så känns det i alla fall. Men vi vet inte riktigt. Han är ju trots allt 36 år. Det skulle kunna vara så att det är sista elitloppet även för hans del. Men det är inget som har aviserats. Han blir 7:a idag, Tobias Arvidsson. Bra kört, grabbar. Och nu är de redo här. Kompisarna för Oskar Brandt som är på väg in. Melker Nordgren, bästa SM-loppet i hans karriär som 8:a. Knöt näven här när han gick i mål. Jättefin tävling av Melker. Alfred Eriksson i mål och då ska vi väl ha också Ivarsson i mål innan det är dags för Viktor Brandt. Blir det en spurt för honom? Eller Oskar Brandt?
Ivarsson i mål som tia. Där nere ser vi Malte Stefansson och det är väl Oskar Brandt också, så är det. Inne på upploppet nu. Nu har han bara 50 meter kvar av karriären. En fin sådan. 33 världscuplopp bland annat. Oskar Brandt. Där är karriären över. En elfte plats i den sista tävlingen. Och nu hucker guldhjälmen på. Han fick en fråga här inne på stadion. Vad ska du göra nu då? Jag får väl åka ner och ta hand om Färjestads klubb. För de är ju kris i SM-slutspelet nu. Han vill styra upp den här kvartfinalserien mot Rögle. Stort, stort Färjestadsfan Oskar Brandt. I skillnad från lillebror som håller på Modo. Han får en guldklubb va? Där är Mona Brorsson också. Jag tror det är Elvira också som står där. Anna och Hanna. Ja. Landslagskompisarna. Ja, men just de där orden sätter nog lite på pricken vad många känner om Oskar Brandt. Du är en bra jävla grabb. Ja, men det har man ju förstått. Jag känner inte honom personligen, men att han är väldigt omtyckt och har gjort mycket bra för laget. Så kom kramen där också från en annan värmländska som själv får vara med om det här om några timmar. Mona Brorsson, men hon har ju redan firats av så många gånger, så det känns som det börjar bli liksom sista gången och sista gången och sista gången för Mona. Ja. Tyvärr var det så att Monas lagkamrat Fabian Hermansson, som skulle kört singelmixten, var det tänkt. Han har blivit sjuk. Så ja, det var lite tråkigt. Därför blir det ingen singelmixt lag för Finnskoga och Mona Brorsson. Här kommer Oskar Olsson in. Guldhjälmen är på. Ja, det är väl rätt att hockeykillen får en hockeyhjälm. Ja, men det tycker jag. David Nyqvist, broder till Emil. Tas in på en 18:e plats här. Överlag ganska jämna åktider idag. Det syntes ju tydligt att varken Samuelsson eller Nelin gick sitt allra hårdaste idag. Nej, det gjorde de inte. Utan det var väldigt kontrollerat. Nelin hade krafter kvar att då rycka ifrån Viktor Brandt på slutvarvet. Vilken efterskidag vi har här i Boden idag. Det är liksom, det kommer bara avlösa varandra. För nu mellan de här båda massstarterna så ska det köras längdkval till sprinten. Så publiken som är på plats här, de får verkligen luta för dagen. Se de stora världsstjärnorna på nära håll, gång på gång på gång. Och spännande tävlingar också med massstarter och sprint. Ja, det här är ju bästa dagen på SM-veckan. Ja, absolut. Mattias Modin i mål här på en 20:e plats. Då har vi ju i princip alla i mål nu. Jesper Nelin, vi utsåg dig till SM-kungen här alldeles nyss. Två ettor i resultatlistan. Ja, det sitter väl fint? Ja, det är bra start. Det är ett lopp kvar. Men jäkligt bra start med två guld. Vad säger du om dagens tävling? Ja, det var segt i spåret tycker jag. Men höll ihop det fint på vallen idag också. Ja, men så det är ju överlag ett bra lopp. Du gick ut tillsammans med Viktor Brandt på slutvarvet. Hur bestämd var du i hur du ville avgöra det här? För det fanns ju ändå rätt lång åksträcka att kunna göra någonting.
Ja, nej, men jag märkte redan på skyttet att han bara bommade igen och så bommade jag igen och kände att nu måste jag träffa. Så går jag ut lite efter och känner att det här blir tufft alltså. Försöker bara komma ikapp så fort som möjligt och sen jag märkte att förra varvet att han åkte lite lugnare upp den här backen här i början och tänkte att jag gör ett ryck där så får vi se hur länge det håller helt enkelt och det höll hela vägen så. Nu har du flest SM-guld av alla som är med här och tävlar. Hur värdesätter du det? Att vara, liksom, kanske inte just att du har flest av alla, men nu är det 5 i prisskåpet. Och det första kom redan 2015. Det är en lång och fin SM-karriär som du nu börjar samla in. Ja, nej, jag vet inte hur mycket medaljer och sånt jag har på just SM. Men ja, det är väl gött att ta några guld. Det är väl aldrig fel. Du var inne på det innan här att du är sån som gärna kanske hade sett att säsongen hade fortsatt lite för du är i fin form nu. Men nu är den snart över. Du ska ju tävla imorgon också. Men vad väntar sen? Sen blir det vila i april och sen drar vi igång med träningen i maj. Vi har läger redan i början av maj. Så. Det blir en tuff träningssommar tänker jag. Så blir det. Lycka till där och grattis till det här SM-guldet. Får vi se om det blir en tredje segerintervju imorgon. Ja, hoppas det. Jesper Nelin alltså. Ja, det är en kort men intensiv semester som skidskyttarna har. Man ska försöka vila allting som vi vanliga människor slår ut över rätt många dagar på ett år. Det försöker de göra i april. Ja, men det är man tränar intensivt och sen vilar man intensivt. Så är det. Och en intensiv och lång och fin karriär är nu över med guldhjälm ovanpå stavarna här. Oskar Brandt, vad går i ditt huvud just nu? Ja, jag är väl lättad och glad, tycker jag. Jag och Victor snackade igår kväll. Drömscenario hade varit gå över målningen tillsammans, men det är någonstans prio 2 var också att gå med Malte på slutet. Han har varit med alla år här på slutet och vi har bott tillsammans och så det var fint. När man står här och precis har avslutat en karriär, jag antar att det snurrar hur mycket som helst i huvudet då och det är så många som kommer fram och kramar en och sådär. Hur är det att försöka ta in den här situationen? Ja, det är svårt tycker jag. Jag tog det bättre innan jag åkte hit tycker jag. Den här helgen har varit... Eller så här, igår var så känslomässigt allting innan där och loppet i sig, men sen var det sån succé med loppet och så jag var sjukt avslappnad till idag. Tills jag sköt 4 bom i sista som sammanfattar lite vart mitt problem har varit i de 3 senaste åren. Och så sen när jag ser att jag kommer få gå ut med Malte, då var det tårar bakom glasögonen. Det är svårt att ta in alltså. Du står där med guldhockeyhjälmen också. Vi vet att du har ett stort brinnande hjärta för ett hockeylag som just nu har lite problem. Vad väntar för dig nu? Blir det hockeyfan på heltid? Ja, det blir det. Jag får se om jag blir den enda med guldhjälm till Karlstad. Det ser ju inte jättebra ut nu, men jag hoppas det vänder att Mitell & Company får ordning på det här. Men, jag vet inte. Jag ska ta skidskyttesemester som alla gör i april. Sen vill jag göra någonting 1 maj. Vad det är, det får vi se. Jag har ju C-uppsats kvar till byggnadsingenjör. Men jag känner att jag inte är redo att sätta mig i skolbänken än. Jag är alldeles för aktiv och utmänniska för det. Så jag har lagt ut lite krokar på andra håll. Så vi får se vad som kommer fram till slut här. Lycka till med allting framöver nu, Oskar. Och tack för en fin karriär. Tack så mycket. Ja, som man sa, Malte Stefansson och Oskar, de lyftes ju upp i A-laget tillsammans för några år sedan. Och de spenderar ju så oerhört mycket tid och så mycket svett och jobbiga pass tillsammans, de här killarna. Även de som inte är de allra största världsstjärnorna som vi ofta ser.
i TV-rutan. Nej, men det är ju det. Man är bortrest många, många dagar per år. Man snurrar på den där rullskidbanan i Östersund tillsammans. Så att det blir ju som ens andra familj. Sebastian Samuelsson, vi såg precis din kram till Oscar Brandt som nu har avslutat sin karriär. Det är mycket avslut en sån här vecka. Vad vill du säga om Oscar först och främst? Ja, men Oscar är en jättebra kille. Han har betytt mycket för vårt lag de senaste åren. Och en sån här kille som är väldigt motiverad på träning, gör jobbet och jobbar på hårt. Och jag tror det är lätt att glömma bort bland de här personerna som kanske inte vinner världscuptävlingar och sådär. Om man tycker att det kanske går tungt ibland och sådär. Men de är fantastiskt duktiga och gör ett hårt jobb och de är viktiga för laget. Om vi tittar på det du själv gjorde idag då, det blev en medalj nu för dig. Det blev en medalj, ja. Jag är väl inte så där jättenöjd med mitt sista skytte. Jag tyckte jag kom igång bra och sen så var det som att när jag väl bommade så då bommade jag några till och bara farten. Så det var sån här, vad ska jag säga, slutet på säsongen, dålig serie. Det var, ja, så var det. Ja, du får en chans till revansch imorgon. Hur sugen är du på att göra ett riktigt topplopp här de här dagarna också? För vi kan väl inte säga att det ännu har kommit. Ja, men igår var det, ja, det är klart, jag åkte lite sämre. Men annars så var det väl ändå utifrån hur kroppen kändes en bra tävling. Ja, det är klart, det hade varit kul att göra bättre imorgon, absolut. Men det är ingenting som jag grämer mig sådär jättemycket över, det kan jag inte säga. Vi frågade Jesper Nelin också vad som väntar nu härnäst när den långa, långa säsongen är över. Vad gäller för dig? Ja, men nu, jag ska vara hemma, ta det lugnt, vila upp mig. Håller på att bygga garage hemma och ska flytta över rullbandet. Kanske måla något barnrum och lite sådana här saker. Så att, jag har lite projekt på gång. Ja, det händer ju mer spännande saker än bara träning den här sommaren. Ja, precis. Jag blir pappa då i maj, så att det blir någonting väldigt nytt och väldigt roligt, så att det ser jag fram emot. Finns det dubbla anledningar att önska lycka till tiden framöver? Tack så mycket. Sebastian Samuelsson, dagens bronsmedaljör, alltså. Och ja, sista skyttet där, det var inte riktigt likt Samuelsson. Nej, det var det inte. Men det är det som man säger, nu är kroppen och framförallt huvudet är trött nu. Här har vi resultatlistan från den här masstartstävlingen. Jesper Nelin tar alltså andra raka guldet. Två bom idag, han sa det. 18 eller 19, då blir det bra idag. Ja, det stämde ju. Och Viktor Brandt, silvermedaljör idag. Och man får väl lite säga att första SM-medaljen där det är riktigt vass konkurrens. Ja, så kan man absolut säga. Och då tar vi och pratar slutligen från den här tävlingen då, även med silvermedaljören Viktor Brandt. Vad känner du om din silvermedalj först och främst? Nej, men det är något jag är stolt över såklart. Jag gav mig inte bästa chansen när jag sköt en tvåa i ligg där i början. Jag låg igår kväll och tänkte att fy fan vad gött det vore att skjuta 4-0 och så började man med en tvåa. Så det var ingen höjdare, men jag fick en väldigt bra rygg med Sebastian ut andra varvet. Jag tror vi åkte riktigt fort på det här varvet, så då gav vi oss chansen igen. Och sen dess höll jag upp skiten väldigt bra och tror vi hade fantastiska skidor idag igen. Så det är grymt kul som liten klubb att kunna lyckas ändå med skidorna. Är det mamma eller pappa? Vem är det som ska kräddas? Nej, det är pappa som ska kräddas och sen tror jag vi har gått runt och frågat varenda serviceperson som finns runt omkring här. Och Åke, han är fantastisk också att kunna låna hans valla bod. I förrgår stod vi under bron här och valla i mörkret. Så vi pappa ska ge cred för det. Så nej, det var grymt, grymt bra att kunna få hjälp med det och vi har lyckats med materialet idag. Det är grymt kul. Och till sist då, det här som händer efter mållinjen nu. Nu är den stora idolen och storebrorsans karriär över. Vad tänker du? Nej, det är både och. Det är klart det är sorgligt, men jag har sett också hur dåligt han har mått sista tiden. Det är klart det kommer att bli annorlunda för vår familj också. Han är väl egentligen anledningen till att jag håller på med skidskytte också. Och vi har följt åt hela livet och hela vår skidskyttekarriär. Så det är klart det kommer att bli tomt utan han, men jag har också sett hur mycket bättre han har mått efter beslut och det gör mig grymt glad. Ni får ge varandra många goda kramar här nu under dagen och kvällen och så säger vi tack för nu, Viktor. Tusen tack. Silvermedaljören Viktor Brandt alltså.
Då lämnar vi från skidskyttet för nu. Vi är tillbaka med damernas massstart om, vad blir det? Ja, en dryg timme. På återhörande då. Sändningarna från SM-veckan sponsras av Älvsbyhus, nyckelfärdiga hus. Dina försäkringar, försäkringar för privatpersoner och företag. Komfort, installation av VVS, el och ventilation. KVD Bil, begagnade fordon på nätet. Och Däckteam, däck och fälgar.